Hej hej och välkommen tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Your Track Simulator 2 på min kanal. Och idag ska vi köra i alla fall en last då härifrån Karlskrona till Malmö, har jag för mig det var. Så vi ska bara åka och hämta upp lasten här nu. Så då ska vi se här vid lastmarknad och i sådana okej, vi skulle köra tåg Axla. Så. Och så ska vi bara göra vända här också. Då ska vi se om vi lyckas ta oss in här. Detta går inte va? Nej, vi har skitit i det blåskåpet. Så vi gör så och sen gör vi så istället. Så vi oj. Så jag tänkte att vi då ska köra ner till till Malmö först och främst. Och sen ska vi köra, får se vad vi får last med någonstans. Så ser han då ut just nu när, jag tror jag aldrig visade det sist gång hur det ser ut när jag har lasten på med min egna trailer efter. Jag tror inte jag visade. Nej, inte helt säker just nu då. Ska vi ta oss igenom här rondellen lite fint också. Oj, vad gör fel växel till mig. Och som sagt, om jag inte har sagt det innan så kör jag ju med ratt och sen så, växelspak så att jag får liksom, sådär. Då ska vi försöka. Så. Då ska vi neråt mot Malmö och sen får vi hoppas att vi typ har något last upp mot Norge. Fast då är vi egentligen på väg mot fel ställe. Nej, då i sådana fall får vi ta typ en last från Malmö till Göteborg. Oj, nu ligger vi till med för fort här och så har vi fel display. Oj, fortfarande fort. Så. Och så. Så. Jag vet dock inte om jag hade lackerat om lastbilen som sist gång. Eller det kanske jag hade fast. Jo, det hade jag nog förresten. När jag väl tänker efter. Så 3 timmar ungefär dit. Och sen nu har vi, jag har till och med kört lite multiplayer med polaren faktiskt.
Så vi har kört lite, så jag har fått in lite mer pengar än vad vi hade då sist igång. Jag vet dock inte hur mycket vi hade. Vi hade väl typ 250 eller något sånt. Ja, och sen behövde jag liksom reparera lastbilen och trailern innan jag och polen började köra. Så hade jag typ 150 000 kvar. Och sen körde jag polen ett par timmar, så, och då fick jag in lite mer pengar. Ja, och sen så sålde jag min chaufför, han som jag har anställd. Jag sålde ju hans trailer och köpte en likadan som jag har då. Jag satte den bara på 85 varv bara. Helsingborg, Göteborg. Eller vänta, nej, det blir nog nästan rätt om man kör via Göteborg, Malmö. Ja. Men. Jo. Nej, det är jag som är ute och cyklar. Som sagt, jag har nästan precis stigit upp också om det. Om jag låter rätt trött, yrvaken, så är det därför. Oj. Blir det 85 igen? Eller 80 rättare sagt. Nähä. Ja, så jag tänkte att vi ska väl försöka hålla lagligt. Så att vi bara ligger typ 5 km över hastighetsbegränsningen. För då kommer vi liksom, ja, klara oss från just fortkörningsböter. Ja, det är väl det, va? Ja. Och sen försöka att ge fasen i alla rödljusen när det väl är rött. Står det? Vad står det? 229, eller vad står det? Instrumentpanel under hastigheten. Jag har ingen aning. Jag behöver väl öka vad heter mina grafikinställningar. Om jag nu får det, vill säga. För sist jag gjorde så typ kraschade spelet. Så. Helsingborg, Malmö. Så. Så jag tänkte, jag kör väl bara för mestadels bara med, ja, min egna trailer. Om det inte är något annat som är något viktigt, om man säger. Typ eventer och så. Då kör jag faktiskt med på externt avtal. Annars kör jag liksom bara med min egna trailer. Varför blinkar jag fortfarande? Ja du, det är ingen som vet det. Oh nice, vi har i alla fall 53 minuter kvar. Det är gött. Oj, nu glömde vi till med blinka. Ja, helt som. Får se om vi kanske hinner någon. Ja, vi kanske hinner något last till. Någon kort, typ någon sån här kortis som inte tar så lång tid. Vår kunde. Ja, jag är på väg. Hur länge har vi kvar? Ja, vi klarar det utan bekymmer. Så. Ursäkta. Jaha, han gick upp i 90. Skämtar du? Ja.
Så ja, vi trycker på G där. Så vår förare här, vad har han där? Han har börjat dra in rätt bra nu per dag. Oh, gött, långdistansen är färdig. Nu kan vi sätter han på ADR då. Så det börjar gå bra nu för honom. Och sen jag tänkte att vi ska gå uppifrån i levla han, alltså få max levla allt först, och sen när vi väl har kört han på när vi väl har max levlat honom då, så tänkte jag att vi ska då kommer jag sätta ner han till balanserade igen. Så, men just nu så behöver vi liksom i en lastbil till och en trailer till. Oj, vilken växling. Vad var det där för växling då? Från ettan till sexan, så växling. Ja. Och sen från sexan till tian, ja. Jag tror jag hoppade vi liksom från sexan till tian, så växer vi. Hoppade nästan liksom vad heter det? Sex växlar. Och då ska vi in här någonstans. Här är det. Ja, just det. Och sen ligger jag i garaget där. Så jag tänkte även att senare tillfälle när vi väl har, så ska vi då faktiskt ta och det behövs en jäkla massa pengar för att jag ska kunna göra det. Så tänkte jag att vi ska köpa alla garage i Sverige, eller hela alla garage som finns i vad heter den? Heter Skandinavia delsen, tänkte jag. Oj. Så. Fick vi på den 98 000. Nice. Och vi går snart upp i level också. Det är ju skitbra. Så nu har vi 710 000. Om vi då typ ska köpa en likadan lastbil som vad heter det? Vår förra har. Så då är det en sån, va? Scania, ja. Den är omodifierad, tror jag. Vänta. Ja. Eller omodifierad. Rätt så omodifierad. Så då får vi gå in i lastbilsåterförsäljare. Och sen vad har vi? Scania. Man. Stockholm har vi inte låst upp. Ryssland. Besökval. Ja. Och då ska vi se. Vad har vi den? Den nye R-ren. I sådana fall är det ju den. Vad är det för att den är högre för sig. Konfiskera. Och då bam.
Dish. Och sen en 580 där. Ja, det är nästan skitsamma ju. Och sen där med. Sen ska vi ha. Den var ju i och för sig. Jag tänkte säga, oh, den var ju rätt snygg. Men sen nu när man ser på den så var den inte så snygg. Finland. Är den? Nej, den. Nej. Den? Nej. Vad är den då? Den jag letar efter. Där? Nej. Långt ner kan den ligga liksom? Där ligger den. Så grön ska då den, ja. Och sen där ska då vara den va? Så i sådana fall. Och då blir nästan 2 miljoner kostar då om jag ska köpa en så. Då bara vet. Så vi kör in på vad heter det? Puff, nej. Vi behöver då köra in på verkstad, reparera den. Vi kan skicka in den motorn som var lite större. Nej. Så. Så. Bam. Service, vad kostar? Ja, det var inte så farligt faktiskt. 9000. Sen tar vi, man tar visa varukorg. Töm. Ja. Och sen går vi tillbaks till den. Ja, men den är mer balanserad i och för sig för just tömpapperskorg. Eller tömpapperskorg. Nu jäkla lång. Oj! det försvann tydligen lite pengar där. Så då. Oj, så. Det var fel knapp. Där har vi den. Men nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera så ses vi imorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får alltså bara slä här. Då ska vi se, vad har vi mer? Vi är i Malmö.